Ekwall har lyckats med någonting nu. Inte bara en spelare, två spelare. Det är Isak Kiese Thelin och Viktor Nilsson Lindelöf som står och frotterar sig där. Grattis från oss också här i studion. Fy fan, sicken vad bra ni är. Ja, grattis från hela studion. Ja, och dessutom från hela Sverige tror jag, för att vi har visat bilder och suttit folk överallt i hela landet och kollat på den här matchen, och det har jublat så det hördes nästan hela vägen till Prag. Boys, det är svårt att veta vad man ska fråga egentligen. Ni får bara beskriva egentligen vad ni känner där bakom solbrillorna. Stort tack, vi älskar er allihopa. Det är fantastiskt stöd. Sverige, vi har vunnit EM-guld. Nu är stort som helst, vi älskar er alla. Får jag ändå fråga. Efter de första 20-30 minuterna, jag vet att det här laget står för mirakel hela tiden. Vad kände du då? Ja, det var jäkligt tufft i början där, det måste jag erkänna faktiskt. Det var en rejäl press som Portugal hade, men vi visste att de skulle trycka på där. Men de tryckte jag på slutet, men nej, det var tufft där i början. Det var tufft. Du har pratat om i stort sett inför varje match att det kommer bli svårt, och det har ni själva sagt, och det kommer vara omöjligt. Vad är det Isak som får det här galna gänget att vinna? Inget omöjligt. Vi tror inte att något är omöjligt, och vi tror på varandra. Vi möter bra lag, vi har bra tränare som gör fantastiska taktiska ändringar liksom, och ja, vi vann matchen, vi har vunnit alla förutom män. För jag sa det till Oskar Wikken, när man står här så får man nästan en känsla av, jag var ju ändå själv ute på planen, att men, man tror knappt att det är sant. Att det har hänt. Nej, det är sjukt alltså. Det är... Och vad känner du som kom in liksom på ett bananskal och fick avsluta med att sätta en straff? Det är helt sjukt alltså. Och snuff inte ännu, helikopterna. Ja, det var fel. Ja. Jag måste visa lite. Nej, men det är helt sjukt alltså. Jag fattar inte. Vad tänkte du när du gick in framför straff? Det var ju ingen ansats dessutom, lite små divi. Nej, jag brukar lägga dem sådär. Ja. Som är kort ansats där. Det är lite svårare för... Målet som lassar av liksom. Portugisstraff. Ja, exakt. Vad hade ni för känslor inför straffsparksläggningen? Alltså, vi hade bra känslor. Håkan snackade om att vi ska vara glada, vi ska liksom njuta. Det kändes som alla gjorde det. Det var inte så mycket nervositet, utan gå in och sätt in den, sätt dit den, och sen så får vi se hur det går. Och det gick ju. Det gick helt bra. Herregud. Du får behålla solbrillorna på här nu hela natten och säkert i våren också. Det blir en skön hemresa, eller hur? Och till alla tittare och alla andra, vi ses med de här i Kungsträdgården imorgon. Yes. Då blir det mycket intressant och trevligt. In i omklädningsrummet till markerna. Tack så mycket för att ni ville komma hit. Kör hårt. Det ser starkt ut. Ah!